Legenden. Akta dig! Knuffar undan mig för den där? Åh, hur gick det? Jättebra ända tills du... Oj, din armbåge. Sådär, det skyddar lite. Tack ska du ha. Hej då. Det där märket, hon måste gå på Rosemonds privatskola. Snabb som vinden. Tyst som skogen. Explosiv som eld. Ståtlig som ett berg. Enligt mina källor har den här medaboten aldrig förlorat en robotkamp. Mm. Och dessutom så ägs den här obesegrade medaboten av en legendarisk medakämpe som besitter mirakulösa krafter. Wow. Vem har berättat det här? En av mina mest pålitliga källor. Vem då? En vän till en vän till en väns kusins hårfrisas brorsons fotbollskompis. Men vem är den där medakämpen då? Det är just det. Ingen vet. Men jag har hört att den legendariska medakämpen går på Rosewoods privatskola. Jaså, den där skolan för superrika unga? Wow, det vore coolt att få fightas mot en sån medabot. Det kanske skulle kunna få göra också, för jag gör ett arbete om den legendariska kämpen. Nu måste jag bara hitta honom också. Erika, du tänker alltså gå till den där skolan? Jajamän. Då hänger jag med dig. Vad bra. Du kan hjälpa mig att skriva. Då får du se när jag fightas. Ja, vad väntar vi på? Kom! Ja! Så intressant. Tänk att avslöja den där legenden. Det är som skop man drömmer om. Den legendariska medarkämpen mot mig. Det vore en drömfight för mig. Nästuk-tjejen, jag drömmer om dig. När de hittar den där legendariska medakämpen så utmanar vi honom och slår honom. Då är det vi som blir legender. Absolut, chefen. Är det här skolan? Aj, mina ögon! Man skulle haft solglasögon med sig. Är det här deras skolentré? Den verkar ju vara av 24 karat. Sa du karate? Och kom så sticker vi. Jag gillar inte karate. Va? Snälla, släpp in mig! Tyvärr, det här är inget ställe för fattiglappar som du. Gå till någon annan skola. Jag är inte här för att gå i skolan. Jag vill bara utmana den legendariska medakämpen. Nu förstår jag. Vårt enda sätt att ta oss in här på skolan, det är att se ut som eleverna som går här. Va? Hoppas ingen medabot får se mig så här. Du ser inte klok ut. Jättegullig. Det är för mjukande. Kom igen, nu går vi. Okej. Ja, hallå där. Åh, nej. Var är era uniformer? Vi spillde kaviar på dem. Vår butler kommer med dem lite senare. Ja. Hej så länge. Vi ska träna på vårt bordskick. Ursäkta mig. Vi spillde kaviar på vår butler. Ni är inte studenter här, eller hur? Det var jättelätt att komma förbi den där vakten. Wow, rena djungeln alltså. Var är den där skolan egentligen? Ta det lugnt, den ligger nu bakom den där dungen. Okej, nästa dunge då. Nej, bakom nästa dunge ligger det säkert. Vet du vart vi ska egentligen? Självklart till Rosewoods privatskola och den ligger säkert bakom den där dungen. Okej, bakom nästa dunge då. Eller kanske nästa. Vi ska gräva oss in till skolan. Lysande chefen! Vi är inne på nolltid. Men om vi gräver rakt neråt kommer vi inte till vatten då. Du är så naiv. Och du, vi kommer till Kina då. Yeah, fortsätt att gräva nu. Hur långt är kvar? Det är helt omöjligt att alla går här varje dag. Va? Lyssning, studenter. Det är inte tillåtet att åka till skolan med helikopter.
Vänligen landa på tennisbanorna och infinna er på rektorns kontor. Tack! Titta där! Är det skolan? Nej, såvida de inte har ett pariserdjur på skolgården. Har de en egen nöjespark? Vad är det som låter? Let it be! En golfbana! En golfbana? Helt otroligt! Den börjar ända där borta! Vad stort det är! Det kan man säga. Och vi är bara på driving ranchen. Hjälp! Hjälp mig! Va? Vem var det? Snälla, hjälp mig! Stenstatyn med Dabotten Gloomegg. Den ser värdelös ut, men den är inte att leka med. Gloomegg. Specialitet. Missiler. Strunta i Medabotten och hjälp mig ner! Kan bli... Nej, vänta! Tack för det. Jag heter Eddie. Jag smög in på skolan för 2 år sedan för att hitta legendkämpen. Men jag har inte hittat honom än. Har du varit här i 2 hela år? Jag har inte ens kommit fram till skolan än, för jag bara fastnat i en massa fällor. Kommer aldrig hitta honom, såvida inte du är den legendariska kämpen. Va? Okej, tuffing, det är dags. Då kör vi. Kör, vart då? Robotkamp, du och jag, här och nu. Häst och vagn. Det här är inget ställe man bråkar på, pojkar. Det här är Rosewoods skola. En oas av fridfullhet. Fri från våldet i världen utanför. Hörru, guldgossen! Sköt dig själv, va? Okej. Okay. Jaså, du är en meddakämpe? Ja, men då kan jag ju värma upp med dig först. Kom igen! Du verkar ha problem med ditt temperament. Tillåt mig hjälpa dig lite. Transport Similidon! Smelidon. Specialitet skuggsvärd. Jag måste varna dig. Ingen har klarat sig mer än 1 minut mot mig. Är du säker på att du vill köra? Självklart! Attack! Gloomegg! Smelidon! Helt otrolig! Jag har aldrig sett en medabot med sån styrka och snabbhet! Tror du att han kan vara den legendariska medakämpen? Jag förlorade. Okej, ta precis vilken del du vill. Jag vill inte ha någon del. Det var ingen officiell robotkamp. Dessutom så har jag faktiskt alla delar som jag vill ha. Och några som jag inte vill ha. Ciao! Gud, vilken cool kille. Och så han rik också. Hörru, vänta! Jag vill ha revansch! Vill du? Du kan få fightas med oss! Guldgossen, kom tillbaka! Ja! Är ni okej, eller? Titta en gång! Vem tror du att du är egentligen, va? Spring omkring och knuffa ner folk i... Va? Det finns många säkerhetsanordningar på området. Jag vill ha elektroniska, men rektorn tyckte bättre om björnfällor. Du räddade mig. Igen! Det är du! Från häromdagen. Ja, tack ännu en gång. Det var inget. Hallå där, vad pratar ni om? Vad heter du? Jag heter Karin. Karin Jumai. Vad heter du? Icky. Icky. Vad är det med dem nu då? Inte vet jag. Letar ni efter den legendariska mediekämpen? Ja, känner du honom? Nej. Jag tänkte att det kanske var han som använde Similidon i robotkampen. Vem? Du vet han med vagnen, rikemansgrabben. Det lät som om han hade alla medadelar som finns. Men det har ju nästan alla på den här skolan. Ja, visst. Där är vi framme egentligen. Och varför sa Icky att det inte finns plats i hans båt? Det finns ju gott om plats. Se upp! Ah! Nej, Icky! Tjusigt, Baddan. Baddan! Karin, vad gjorde du så där för? Jag tyckte jag såg en peng där nere på botten. Åh, en peng. Det hade verkligen inte varit så dumt. En liten peng. Nej, men titta, där är ju skolan. Wow, vad pluggar du? Grundkurs i att gå i trappor, eller?
Jag skojar faktiskt om trapporna. Äntligen inne. Nu gäller det bara att hitta killen. Ja! Först måste vi ha lite kalla fakta. Ursäkta mig. Va? Vet du någonting om den legendariska medakämpen? Vet du vem han är? Ja, är det killen med Similidon? Det tror jag inte. Jag tror att han använder megafans. Mm. Jag är rädd att han har fel. Jag har hört att han har Black Ram. Jag har hört att han är 2 meter lång. Nej, han har 8 fötter som växer på hans huvud. Ja, och bara vänsterfötter. Så när han ska nya skor måste han köpa 16 par. Ja. Okej, då är det nog inte den där snygga rikan kille som du trodde. Jag sa inte att han var snygg. Bara rik, inte snygg. Nej, men titta, är inte Karin? Städar nu igen? Du gillar visst att städa. Ja, glöm inte toaletten. Det stoppar den. Ha så kul, Karin. Det gör jag alltid. Har du gjort någonting dumt? Nej, självklart inte. Men varför måste du städa skolan då? Jag vill bara det. Jag städar jämt. Det kan inte vara sant. Hon måste vara fattig. Hon har inte pengar till avgiften så hon städar istället. Det var därför hon ville fiska upp myntet från botten. Herre Karin, glöm inte att jag vill ha din lunch imorgon. Ja, och jag vill ha tårtan och kakorna. Ja, visst. Du är verkligen en snäll tjej. Varför ska du ge dem din lunch? Jag vill det. Nu får du ursäkta mig. Jag har en toalett att fixa. De tar hennes lunch ifrån henne och hon säger inte ett ord. Är hon så snäll och gullig så hon gör precis som alla säger. Hon kanske bara låtsas vara lycklig men egentligen gråter inombords. Typiskt. Var tog han vägen? Jag har äntligen hittat skolan men då är grabben borta. Icke! Icke! Nu ska du få höra. Vadå? De säger att medakämpen hör ihop med någon mystisk flicka. En flickvän? Kanske det. Hon ska vara söt och snäll och håret uppsatt hästsvansar. Hästsvansar? Men det finns ju tusentals sådana tjejer. Det kan ju vara vem som helst. Jag bara tror att det inte finns någon legendarisk medakämpe. Nej, det går ju så många historier att man inte vet vad man ska tro. Karin? Ja? Jag vet att skolan kan vara lite tuff ibland. Men kämpa på, du får inte ge upp. Nej då. Titta, en ros. Vad hände, Karin? En tack. Vänta lite. Tack snälla. Min näsduk. Wow, helt otroligt vad söt hon är. Hallå där, vad håller ni på med? Va? Håll dina smutsiga fingrar borta från Karin. Titta, där är den där killen igen. Koji. Känner du honom? Ja. Jag har spannat in Karin sedan dagis. Det är jag som har stått vid hennes sida i både med- och motgångar. Tror du att du bara kan komma hit och helt enkelt lägga barbet på henne, va? Glöm det, bottennappan! Bottennappan? Vet inte vad det betyder, men det lät som något fult. Dags att ge den där grabben en omgång. Hörrni, snälla sluta! Okej, Koji, dags för en robotkamp! Parterna är eniga. Härmed inleds den officiella demoleringskampen. Reglerna är enkla. Den medabot som först oskadliggör den andra vinner. Förloraren måste avstå en medadel till segraren. Hör gott. Medakämpar, redo? Ja! Ja! Medabot, kör igång. Han är snabb. Kvick i benen för att vara en tungviktare. Similidon, attackera bakifrån. Metabin! Han attackerar bakifrån, för där är inte Metabin lika stark. Den där killen kan verkligen sin sak. Jag har aldrig fightats mot någon som han. Slut på lekskolan! Similidon, mosa honom! Metabin till höger! Parera! Hoppa! Yeah! Sikta på en sån, Metabin! Yeah! Imponerande.
imponerande. Ingen har klarat sig så här länge mot mig förut. Särskilt inte med skräpmedabot. Jag vill inte förlora. Särskilt inte mot den där. Hjälp mig! Karin! Jag gör slut på dig senare. Det är Karin! Kom igen! Vänta på mig! Håll ut Karin! Jag kommer att rädda dig! Det här är Eddie! Bästa meddakämpen på Southridge grundskola! Jag kräver att den legendariska meddakämpen visar sig! Om han vill ha tillbaka sin tjej måste han fightas med mig! Omgående! Låt henne gå, ditt odjur! Jag visste det! Det är du som är den där legenden! Är du galen? För sista gången, det är inte jag! Då är det du! Nej, det är inte jag! Det här är live från Rosewood-skolan. Galna Eddie har tagit en gisslan och kräver en robotkamp med den legendariska meddakämpen. Galna Eddie, hur känns det? Jag känner för en kamp med den där legenden. Men jag kan inte hitta honom. Det är bäst att någon ser till att han visar sig. Annars jag slösar bort hela 2 år av mitt liv! Karin! Håll ut, Karin! Släpp henne! Var inte rädd, Karin! Håll ut, Karin! Transport med den bort! Sluta! Snälla, sluta! Han har fått tillräckligt. Om ni så gärna vill fighta så utmana mig istället! Utmana dig! Transport Newtonas! Är hon också en meddakämpe? Karin! Neutroners. Specialitet, att hela. Jag tror inte någon kan slåss mot Karin och vinna. Nej, hur kunde du? Hon som är så söt och snäll. Yeah. Är det sant? Är du den legendariska meddakämpen som aldrig har förlorat? Aldrig förlorat? När jag tänker efter så har jag nog faktiskt aldrig förlorat någon match. Vilken dag. Och vilken artikel det här blir. Och vilken robotfight. Den där Sumilidon var inte dålig. Hon sa inte ens hej då. Vicky? Karin? Vill jag skjuts hem? Menar du att det där är din bil? Ja, visst, hoppa in. Det finns gott om plats. Du kan sitta bredvid jacuzzin. Så det är alltså rik? Karin har arvtagerska till en förmögenhet. Men varför måste du torka golven på skolan? För skojs skull. Men de där som skulle ha din lunch då? Min butler skickar alltid med 10 rätter. Och jag orkar inte allt, så att jag delar med mig. Kom nu Karin, låt småfolket gå. De gillar att motionera. Åh, gör ni? Förlåt mig, det var inte meningen att störa er. Men, Hej då allihop, ha en skön promenad. Kom ihåg, nästa gång vi ses så ska vi avsluta robotfighten. Du kan doppa upp och sätta den på. Legendariska meddakämpen, var är du? Kom hit, chefen, vi fightas mot dig. Jag vill sova. Robotkampen mellan Sumilidon och Metabi är oavslutad. Matchen fortsätter i Metabots.